Det var vår och jag var återigen deprimerad. Folk gick runt och åt den där första romrussinglassen, prövade sin nya vårjacka och var så där jävla glada. Men inget av det där hade någon som helst inverkan på mig. Mina serotoninivåer var totalt nere i botten, som vanligt. Men den här helgen skulle jag ha kul. Jag och min vän Elin, vi hade känt varandra ungefär 18 år vid det här laget. Vi skulle ha en tjejhelg. Vi hade tagit in på hotell och Elin hade slängt sina vita Converse på golvet och slängt sin svarta skinnjacka på den ena stolen. Och på höger sida så hade hon sitt långa bruna hår och på sin vänstra så hade hon snaggat det. Rakat av det. Det såg faktiskt skitfult ut. Hon sa att ja, min mamma har sagt att hon kan betala mig för att jag ska skaffa vad som helst som inte ser ut som det här. Men det tänkte hon ju inte göra. Och när vi låg där i det där hotellrummet med de där vinröda gardinerna på det här för tunga täcket, bland de där lite för fluffiga kuddarna, så försökte jag prata om hur läget hade varit. Från att jag har varit ungefär 8 år så har jag i perioder drabbats av depressioner. Och ibland har det varit så pass tungt att jag inte har velat leva. Men jag berättade inte något för det här för någon. Och det jag sa till Elin var att ja, det har varit liksom lite tufft och att jag hade börjat gräva ner mig för mycket studier. Att jag liksom börjat isolera mig så pass mycket att jag inte orkar träffa vänner. Men Elin, hon verkade må bra. Hon skulle byta stad. Hon skulle börja en ny utbildning. Och hon sa att ja, det ska bli så skönt att kunna få chansen att testa en ny roll. Nu kanske jag inte alltid behöver vara den där roliga som blir fullast på alla fester och hittar på galnas upptåg. Och jag tänkte att gud vad skönt att kunna få en ny start. Det gick en månad då våra båda terminer började och jag hade precis flyttat hemifrån. Jag satt i mitt väldigt tomma vardagsrum framför min feta stationära dator. Och jag gjorde som jag brukade vid den här tiden. Klockan var ungefär 9:30 och jag gick in på Facebook. Och när jag loggade in så såg jag att det här nyhetsflödet var mycket mer aktivt än vad det annars brukade vara. Och jag ser att någon skriver rest in peace och någon annan skriver vila i frid. Och jag scrollade ner och ser att det är på Elins vägg de skriver. Och jag gick in och någon hade skrivit vad fan har du gjort? Och jag tog upp telefonen och ringde en gemensam vän och frågade vad som hade hänt. Och de sa att Elin inte levde mer, att hon hade tagit sitt liv. Och det blev helt tomt och jag kunde inte förstå, hon hade ju inte sagt någonting. Hade hon mått så här dåligt? Och jag började bli förbannad och jag skrev i min dagbok att jag trodde vi skulle hänga ihop så himla länge och hur kan du lämna mig här? Jag trodde faktiskt inte att du skulle vara så feg. Sen på kvällen så hände något märkligt. Jag är ute och går i allén i Fredhäll och det är mörkt och det är inga ute. Jag går i Kristinebergsparken och sneddar över den tomma plaskdammen. Jag går under bron och genom spärrarna upp alla trapporna och kommer upp på Kristinebergs tunnelbanestation. Och det står 2 minuter till nästa tåg mot Farsta. Och så ser jag lyktorna där borta och det kommer närmare och det kommer närmare. Och när det var ungefär 5 meter kvar så hoppade jag framför tåget.
Och så vaknade jag. Och jag tittade ut i mitt mörka sovrum och tänkte att varför drömmer jag det här? Varför drömmer jag det här? Och en tid senare innan jag skulle gå och lägga mig så tog jag upp min mobil och Elins bild dök upp. Och det var Facebook som uppmanade mig att jag skulle ta kontakt med Elin. Facebook sa att "You haven't talked in a while. Reconnect with her." Och jag tryckte bort meddelandet och la ner den på telefonen på nattduksbordet. Och återigen så drömde jag samma dröm. Jag gick under bron, upp för alla trapporna. Jag kom upp på Kristinebergs tunnelbaneperrong. Och det var 2 minuter till nästa tåg mot Farsta. Och tåget kom. Och jag hoppade. Och så zoomade bilden ut. Och jag såg Elins ansikte i ett av tunnelbanefönstren. Hon tittade rätt mot mig. Och ansiktet var helt neutralt och lugnt. Och så vaknade jag. Det blev jul och det blev nyår och den här depressionen ville liksom inte ge med sig. Den höll i sig i mig. Och jag berättade för mina vänner att jag hade haft de här drömmarna. Men grejen är det att hur mycket jag än pratar om det här så var jag alltid till slut ensam när jag väl skulle gå och lägga mig. Så jag började dra fram min gamla fåtölje framför min stora feta stationära dator och leta fram gamla DVD-boxar med Seinfeld. Och så sitter jag där och försöker skratta mig igenom timmarna. Klockan blev 11, den blev 12, den blev 1, den blev 2. Och till slut så var jag tvungen att ta en ångesttablett Atarax innan jag liksom kunde somna av ren utmattning. Och det jag hann tänka innan jag somnade var att om inte Elin orkade, hur ska jag? Och vintern försvann. Och sen för en tredje gång så var jag återigen i Kristinebergsparken. Och jag gick under bron och kom upp på perrongen. Och det stod 2 minuter till nästa tåg mot Farsta. Och det kom. Och jag hoppade. Och bilden zoomade ut. Och så vaknade jag. Men jag drömde fortfarande när jag vaknade i min dröm. Och det var helt ljust i mitt sovrum och jag vände mig till mitt nattduksbord och tittade på min mobil och någon hade lämnat ett telefonsvar. Och jag tryckte in 3-3 och lyssnade av och det visade sig att det var Elin som hade talat in ett telefonsvar. Hon sa att hej Katrin, det är jag. Jag vet att du har det väldigt, väldigt tungt just nu. Men det kommer bli bättre. Jag lovar dig att det kommer bli bättre. Och så slutade meddelandet och jag vaknade. På riktigt. Och jag vände mig om till min mobil och det fanns inget där. Det var ingen meddelande. Jag ringde till och med 133 och lyssnade av men det fanns ingenting. Men det kändes som att Elin hade kommit för att säga hej då. Och min ilska började avta. Och jag lovade mig själv att jag aldrig mer skulle vara ensam med mina mörka tankar. Att jag skulle börja be om hjälp. Och Elin hade rätt. Det blev bättre.